Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det är nummer 2 Ava och 3 Also Candy som öppnar bäst. Invändigt finns också 1 Orange Crow. Den lock för 8 och Lloyd. Invändigt 1 Orange Crow som håller upp ledningen. Utifrån kommer nummer 3 Also Candy. Sedan har vi 6 Ava Victoria och nummer 2 Ava O. Test sedan 7 Egalif. Det gör 1 Orange Crow till första 500 meter efter en 13,8. Har i rygg nummer 6 AU Victoria. Första häst i andra spår 3 Also Candy. Tredje par invändigt för nummer 2 Ava O har utvändigt 7 Egalif. I rygg där 9 Titanium PC. Sedan följer 4 Refrigerator. Nummer 5 Liv Teamer. Liten lucka till 8 Oloid. 1 Orange Crow längden före 6 AU Victoria och 3 Also Candy. Upp till 1000 meter efter en 16,1. När vi börjar sista varvet så leder nummer 1 Orange Crow. Snett utvärdigt nummer 3 Also Candy i rygg på ledan 6 AU Victoria. Sedan i tredje par invändigt 2 Ava O. Utvändigt där 7 Agalif har sin rygg nummer 9 Titanium PC. Längre ner invändigt finns 4 Refrigerator. I andra spår 5 Liv Teamer. Och så avslutar 8 Oloid. Då har 7 Agalif tagit sig upp utvändigt om nummer 1 Orange Crow mitt på den sista bortre långsidan. Den följer 6 AU Victoria och nummer 9 Titanium PC. In i slutkurvan så är det nummer 7 Egalif som är på väg att ta över ledningen. Jagas nu närmast av nummer 9 Titanium PC. 7 Egalif leder. 9 Titanium PC har tagit upp jakten och närmar sig. På väg in på upploppet leder 7 Egalif. 9 Titanium PC kommer upp på utsidan. Invändigt 7 Egalif, utvändigt nummer 9 Titanium PC. 7 Egalif, 9 Titanium PC och det är 9 Titanium PC som har kopplat grepp mitt på upploppet och verkar vara på väg mot segern. Nummer 9 Titanium PC. Titanium PC heter dagens sjunde vinnare. Li Nymåker köpte seger och Per-Ola Olsson tränar. Grattis Li! Tack så jättemycket! Ja, det var första segern för Titanium. Ja, det var väldigt roligt. Det har tagit lite tid innan hon har lyckats komma först. För hon har gjort bra lopp och gått bra tider men haft mycket otur. Så det var väldigt roligt. Är du mycket delaktig i träningen och upplägget med henne? Alltså vi tränar hela familjen så att... Ja, det är ju som ett familjeföretag och därför är det extra kul när det går bra. Jättekul. Du, var satt du någonstans? Jag satt tredje utvändigt och sen så följde jag med ut i tredje spår där i näst sista sväng när de började tröttna där framme. Och sen så blev hon sen till slut i dödens i sista sväng och sen så, och då var hon fortfarande väldigt stark. Så ja, det känns som hon gjorde det enkelt. Ja, det såg ut att bli väldigt enkelt till slut. Ja, jag tog inte ens tussarna så att, hon var väldigt bra idag. Är det här din andra seger eller har du vunnit fler innan? Nej, det är min andra faktiskt. Men din tidigare bakgrund, har du köpt ponny och så innan? Nej, det har jag faktiskt aldrig, men jag har ju ridit mycket och sånt innan. Så att, ja. Okej, jag fick fram att det var från ponny. Jag har sett det på ponny innan, men det var... Har ni fler hästar hemma? Ja, just nu har vi 9 och 8 då som typ tränar. Så det är ganska många. Vad blir nästa start nu för Titanium? Det får vi se om vi hittar något bra till henne. Så det ska bli kul. Lite poäng nu? Ja, det kunde behövas. Stort grattis! Tack så jättemycket!